Välkommen till veckans Brain Break. Idag så ska vi visa en hoppkombination på tre stycken hopp. Det vi kör första hoppet är X-hopp. Andra hoppet är skidhopp. Och tredje hoppet hoppar på ett ställe. Du vrider på höfterna. Vi kommer köra hoppkombinationen 5 hopp per varje. Och sen byter vi, så kör vi tills vi stänger av musiken. Det gör inte att det är lite osynk.